Stå still. Jag måste röra mig fan. Vart är den sista nu frågan? Vi tar inte bort den här stolpen förrän vi vet att den sista inte är. Ja, kul. Är den borta i... Jag tror den är i skogen någonstans. Alltså här uppe, så jag tror det är bra att vi har kvar stolpen. Alltså det ser ut som ett torn som har rasat bara. Ja, det är det där. Bokstavligen det där. Jag är bara rädd att den är på typ... Att den är ute på spelbanan, vet du. Ja, det kan den väl inte ens vara. Hello. Nej, jag tänkte att det är väl mot spelreglerna. Den här jävla stegen fungerar. Ja, man kan stå gå på löven. Jag tror att den är någonstans på någon sån här kant typ under träden. Det är den sista nu tror jag till och med. Men det är den ashuggt upp kanske. First person. I så fall är den så huggt upp att den inte går att se. Ja, exakt. Det känns ju lite... Släkt. Sådär va? Okej, men om vi går i skogarna. Båda hoppar in i skogen. Ja, jag går i skogen. Jag går på höger sida. Alltså ja, jag går på vänster. Mors lilla Olle i skogen. Tänk på att den förmodligen typ ligger under träden någonting. Men den lyser inte va? Jag vet inte. Nu är jag över. Jag är snart på andra spelbana. Ja, samma här. Ser du den grejen där borta? Den gick förbi. Helt sju. Nej, det var en grej som så här gick med ben. Om vi provar att bygga en ny... Vänta, den rör på sig. Pelan. Stoppa den. Den andas. Om vi bygger en ny pelare bara så högt vi kan. Och bara får hålla utkik. Om den är så sjukligt högt upp i luften. Ja, jag testar bara att bygga en liten snabb pelare. Och ta en titt här upp nu. Jag inte ser något märkligt block. Ja, ska vi ta och kolla upp det här? Ska vi göra det? Ska vi se. Build a boat for treasure. Här står det. In the center foliage part of the stage entrance. Stage entrance? Oh, ho, ho. Stage entrance är... båtgrejen längst bort där. Så den är inte på våran tomt. Den är precis innan man åker in i level. Aha. Den är där borta. Ja, stage entrance. Aha, men då måste vi ta fram båten då. Vi måste ha en båt som är tillräckligt hög för att kunna gå upp på stage entrance. Ja, det är uppe på stage. Exakt. Då bygger vi en båt som är hög. Så får du stå på den. Kolla, det finns en bild som de visar. Ja, det är så här, vi bygger en båt som är hög som fan och så får jag stå på dem. Ja, men då är jag clear. Den är fan elak att ha den på ett ställe som inte är vårat ställe nu. Ja. Den är elak. Det hade vi inte kunnat lista ut. Alltså, det här kommer räcka. Okej. Okay. Så jag bygger en plattform här uppe. Hej Marcus, du står där uppe alldeles själv. Uppe i skyn. Det jobbiga är att jag har endast glas. Jag måste göra det gärna jämnt för det så inte båten välter typ. Det går inte, den är tyngre ner till. Men... Okej, okay, det här borde väl räcka antar jag. Ja, jag är redo. Let's go. Åh, läskigt. Nej, varför flyger de omkring här? Förstår de inte att vi är upptagna i ett jätteviktigt uppdrag? Kolla nu som vanligt. Ja, oh, nej, nu, ja, oh, just det. Minsta lilla för dig är ju fan en våg för mig, är det? Jag såg det. Nu är sten här. Ja. Ska jag skjuta sten? Ja, du måste. Ja, använd alla kanoner. Jag råkar skjuta bomben. Bomber och kanoner där. Om du råkar skjuta båten. Eller om jag råkar skjuta båten så kanske... Den flippar över. Det tror jag är knappt. Alltså. Jag kan fortfarande inte se den delen. Oh, herregud. Ja. De åker in i oss. Ja. Nu får vi se vad som händer nu då. Stå still. Jag måste röra mig fan.
Men den är ju inte där, eller ska den inte vara där? Hoppa A här bara. Ja, jag måste hoppa A här. Men... Nej, vad fan, jag flög i. Skojar du mig? Är den inuti den där? Den är inte solid. Och då är den i den? Ja, och vi måste nå den exakt perfectly. Då måste vi bygga en lägre ramp. Alltså inuti. Inuti, ja, för att den där är inte solid. Vi måste göra att den är exakt i rätt... Där måste vi kunna styra båten för vi kommer glida för mycket på höger sida. Så vi måste bygga en liten båt som går att styra. Bygga en stol i så fall där uppe. Ja, det kan vara bra. För vi behöver bara klicka på den. Vi behöver inte liksom hoppa till den annars. Okej, men då bygger vi en lite mindre båt. Det kan ju vara trä eller? Det behöver lätt material. Ja, och slänga inte gå sönder de första bitarna. Jag har inte mycket. Eller vem fan bryr sig om den här trä? Vi kan lika gärna göra den av titanium eller någonting. Vi har ju. Det är lika jobbigt att lägga ut trä som att lägga ut titanium. Jo, men jag tänkte vikt. Ja, du menar men vikt. De kanske inte ja, men vi kan bara göra en pytte. Alltså, vi gör bara en så här typ. Så här typ. Alltså, pelaren får inte vara... Alltså, pelaren får... Så här någonting. Mm. Så kan jag sitta i en tron här och bara ha allmänt bra. Och så lägger vi två pistons på varandra och sen en tron. Okej. Okay. Kolla, ja, jag kan åka upp nu. Och jag kan till och med välja själv att åka upp när jag vill. Du kan styra, va? Nej. Jag kan inte styra heller. Nej, vad fan, kan inte du styra? Nej. Men jag kan åka ner med pistorna, kan jag? Då stannar båten. Nej, det laggar till. Jag kan åka ner med en piston, jag ska. Okej, det här blir ju... Det är den sämsta båten. Du har inte sparat den här båten eller? Nej, jag tror inte det är någonting att spara. Vi behöver en bygga om båten så vi kan styra den. Och inte nog med det, jag måste mycket högre också. Ja, jag måste högre. Vi lika bara hoppa i. Det här kommer vi inte klara. Jag vill bara se hur mycket högre vi behöver. Ja, nu kanske vi hinner se den med. Du, i vattenfallen där måste det vara någonting. Ja, det måste vara någonting. Okej, alltså jag behöver typ vara dubbelt så högre kanske. Okej, vi kollar om vi kan se den även. Nej, jag hann fan inte se den alls. Nej, jag hann inte se den heller. Är det så svårt att nå den? Helt sinnhuvud. Hur långt tror vi klarar oss med en piston på? Vi kan fortfarande styra heller. Vänta, om du klickar ner. Du styr pistorna ju! Du styr tre av mina pistons och jag kör den fjärde. Mitt spel laggar till som fan så fort vi justerar dem där. Gör det? Ja. Ja, det gör det. Det stannade helt och så. Jag försöker zooma in här, du vet, bakvägen. Jag får se om jag skattar här mellan blommorna. Ja, min vinkel är väldigt finare för att sitta och fyra pistons uppe i himlen. Men det kanske är bra att sitta här uppe. Man kanske borde ha en asgrym båt här och så sitter man långt, långt ovan. Vad är det för arkadhall? Jag drar mig till Discord där och kolla på min skärm. Just that. Alltså. Jag bara sitter liksom i en höjd liksom. Fan vad de försöker skjuta mig. Här måste du ha skatter in. Åh nej, min stol gick sönder. Jag står här uppe nu. Nej. Jävlar, det här är typ längsta vi någonsin kommer. Ja, det. Du kan fortfarande styra tre pistan. Du, vänta, där uppe, vad är det? Nej, det var inget. Jag tränar. Nej! Hej. Det var jag som fuckade upp. Jag sänkte din pistan. Så du mördar mig. Ett practical joke. Ett practical joke. Jag vet hur länge jag klarar mig i pianorummet här. Här då, jag håller utkik efter skatten medan jag ändå är igång.
Alltså, nu har jag ett problem. Jag har ett problem. Men vilket problem? Nej, nu kommer bomben här. Titta. Två bomber till och med. Oh, nej! Vadå? Nej, fan. Tusan är väl gatan. Det är ju rum där. Kan man inte åka in i dem? Ah, ja. Okej, men du, inga pistons på den här, va? Jag tänkte pistons. Va? Jag vill borde ha pistons, men nu har jag i alla fall kopplat in stolen till motorn instant. Som jag sätter med den så borde jag kunna köra den. Exakt, men vi borde fortfarande alla pistons. Du, den stolen du satte till den här pistons borde egentligen sitta där uppe. Ja, ska jag flytta den? Ja, det hade varit bra faktiskt. För att om jag kan styra mina egna pistons hade det varit bra. Jag tänker mig typ... Ska du sitta i det där du... Ja, precis här där jag är på den här sidan. Så om du kan få upp den hit på något sätt. Så, varsågod. Men det var, jag skulle ju ha en körstol, inte en vanlig jävla stol. Jag kan inte koppla den här. Men på stolen här. Och så ser du om den kopplar till alla pistons. Ja. Gött, så jag borde kunna öka upp och åka ner. Okej, men då är vi väl klara. Vänta, jag måste spara den här bara ifall allting går till helvete. Jag bygger lite mer. Vi behöver ha någonting mer. Vi ska bokstavligen vara till dörren. vi ska gå och åka till en kompis och vi ska inte ens in i dörren. Vi ska bara plinga på. Behöver armor för det. Okej, då vi skiter i det. Sätter oss i stora så ska jag spara här. Så, nu kör vi. Let's go. Kolla, nu kan... Va? För mig så buggar det nu. En tryck... Kolla, nu fungerar pistorna för dig. Jag glömde bort att jag kan för köra det... båt. Ja, just... Oh! Okej, vi får inte styra så kraftigt. Okej, styr... Jag är död redan. Men vi gör lite så här också. Så att du kan svänga och så. Ett flygplan. Nu måste jag upp dit. Så jag tänker ta och bygga lite skit här. Så här jag kan komma. Inte köra i pelan. Nej, jag missar sätet. Jag träffar sätet längst ner. Jag hoppade. Missade sätet längst upp. Och landade i detta. Fan vad tuntigt. Nu får du ta. Okej, jag testade sen. Men du, ska vi inte spara den här istället? Det sätet som var 100 mil ner. Vad fan då? Det är fan dåligt alltså. Vad är hon så? Så okej, nu sitter jag här. Okej. Okay. Slå inte in de pelarna nu. Okej. Okej. Är du redo? Om inte den här spanar i vattnet nu så... Ja, men shit. Vad fan? Kör! Du kan styra båten. Vad fan är det redan för tungt? Jo, de blockerar. Vad fan, hälften av pissen navigerar för fan inte. Varför håller de två pelarna stryp i det? De håller strypgrepp på dig där. Som... Fysiska matpinnar. Sätt den ena ner åt dig. Du måste kunna köra med det här. Men om de lossar borde jag kunna köra. Den är så jävla tung. Det kommer stänga nu då. Kolla, vad är det för båda som kommer här bredvid? Kolla vänster där. Vad är det där för båda? Kolla, de sopar undan allting. Okej, nu måste den här dö. Nej, vi har inte chans. Du måste köra den här. Du måste köra tillbaka. Jag kan inte styra. Vi måste sätta fler motorer typ. Se om du kan se den. Jag hade inte sett piss. Nu ska jag prova en grej. Nej, jag... Mitt huvud är på båten. Ditt huvud på båten? Jag är stenad. Fan, världen har inte ens laddat in. Jag är så hooked upp att världen knappt existerar. Jag dog och försökte hoppa upp på båten, vet du, medan jag drunknade. Ja.
och så dog jag i vattnet, men mitt huvud flög upp på båten. Dog. Jag åker vidare för pengar. Vänta, kan jag fortfarande ladda mitt skepp? För så fan kan du börja jobba på det samtidigt. Ja! Nej! Fast, nej, nu välter den! Nej! Vad fan är det som händer nu? Ja, det här är inte bra. Nej. Du kommer få styra båten. Kör, Danne. Men vadå, kan du inte köra? Men, alltså... Nu! Nej. Jo, vänta. Vad så jävligt dåligt kan jag köra. Den där jävla... Nu kör du ju som en helvete. Alltså jag måste trycka på... Kör på ledarens namn. Nej, men åk bak, va? Bak, nej. Det här är inte bra där när vi välter. Om du klickar bra bak, åker du tillbaka. Jo, men... Jo, men då kan vi för fan styra. Jo, men Gert, nu, jag måste trycka på W för att kunna svänga exakt, höger. Exakt, för att svänga så måste man köra, så har det alltid varit. Jaha, okej. Okay. Men jag har kört båt en gång, och det var första dagen. Okej, åk mitten. Jag åker mitten. Åk lite mer till vänster. Okej, okay, jag kollar här var den är nu. Jag ska vara här någonstans. Okej, okay, åk in lite grann. Den borde vara här. Där, åk. Bak. Fan, jag kan inte hitta den. Ser du? Jag ser ingenting vad fan vi gör. Nej, vänta, vi måste längre till mitten nu. vi välter. Alltså. Du gjorde det. Ja. Salt ihop. Det är skitsvårt att köra båten. Okej, du sitter uppe. Jag kör. Alldeles för sent. Bra quest. Kan jag hoppa ända dit? Danne, vi måste klara detta questet. Förstår du mig för fan? Tänk på att inte jag pinnen för lång. Det landar på mig. Jag älskar dock att glaset blänker i solen. Ja, det är värsta snyggt. Det är lite för snyggt för detta spel. Jag fan hoppade säten nu. Men landade inte i mitt säte. Men det var det jag... Alltså, nu... Det är för sent. Det här. Bygg en till pelare upp. Jag landade på den enda pluppen som finns på hela jävla... Du får gå och klippa bort, fan. Det här nu påminner det här mer om Scrap Mechanics än om det. Det här spelet tog en sån jävla tur. Vad har vi gjort, Ronny? Det ser ut som en soptipp. Jag tänker fan bara gå ner på den här. Men det är bara en kontorstol du har gjort. Ja. Du är ju för fan på jobbet. Du måste ha en kontorstol. Ja, gör ingenting än. Jag måste bara göra en plattform så att jag inte dör. Men du vet att det där kommer lägga till vikt. Jag kommer inte bort det nu. När du väl åker där, spamklicka överallt. Under tiden du letar, spamklicka va? Vilken knapp? Är det höger eller vänster klick för att ta den? Vänster. Nu kör vi, Danne. Fy fan. Vilken raketmotor det där var. Ja. Den kommer efter nu under historien. Jag älskar dem som var till vänster. Du bara sitter där som en jävla tunt. Nu jävlar, är du beredd eller? Ja, det kommer vara lite turbulens här nu, bara så att du vet. Det är lite äckligt, men... Sånt får hända. Jävla turbulens är det här. Man kan göra raketer, ser du? De har gjort en raketer. De har gjort en raketer. Okej, jag är beredd. Okej, klicka överallt här inne.
första personens läge är bra här, va? Japp, jag kommer vila lite så här in här. Nej. Inte. Jag vill byta håll. Nej. Jag välter ju för fan nästan. Alltså, jag kan inte se någonting. Klickar du som en helvete? Ja, så in helskotta. Prova, ja precis, på den sidan nu så ska vi se. Är det så här vad ska jag göra? Det känns nästan långsökt här. Fan vad den vinglar. Att det ens fortfarande lever är fan helt skit. Ska vara där någonstans. Typ i mitten. Ja. Jag har tryckt in det exakt där bilden visar. Kör ut lite då på andra sidan. På andra sidan. Men där, exakt här står bilden. Du bara spamklick och så åker du igenom en sväng om du kan backa ut. Ja, jag åker långsamt igen. Här borde de va? Den är fan inte här. Ner då. Är vi för högt upp? Nej, vänner. Här är ingenting. Notta single shit. Hur ska man kunna lista ut det här om man inte hade liksom få någon typ av support? Nej, exakt. Om man inte får asmysning. Tror du inte är den sista då? Men på bilden så var det ju det här. Jo, alltså, men vi kanske bara inte tagit den sista. Läste vi någon som beskriver vad den näst sista var? Vänta.